Långt kvar till vårbruk. Bandtraktor drar storharven och flera steg att ställa in spridaren. Hej och välkommen till veckans nyhetsprogram. Det är ovanligt mycket vatten och is på fälten på många håll i landet. Och det gäller även i Skåne där vårbruket snart ska dra igång. I Skåne är det ovanligt blött efter de senaste veckornas nederbörd. Här vid Borgeby är Kävlingeån översvämmad och på betesmarken står vattnet halvmeter djupt. De tyngsta jordarna i Skåne finns främst i nordväst och där har vattnet svårt att sippra undan genom leran. Mellan Helsingborg och Ängelholm ut på Kullehalvön finns det nu vattendrag på många ställen där det inte brukar finnas i vanliga fall. Här på Bjärbolunds gård står delar av den höstsådda veten under vatten. Innan det torkat upp är det svårt att exakt avgöra hur mycket som skadats, men sannolikt blir det en del att så om. Det mesta mår ju bra, men det är ju så att står under vatten många gånger och för många dagar åt gången, så till slut så dör ju veten. Går det att bedöma nu hur skadorna ser ut? Nej, men jag skulle gissa på att jag får säga mellan 5-10% i höstveten. Hur åtgärdar du det? Det såg jag vår vete. Så tidigt det går. Men det blir ju inte, det blir ju ändå alldeles så bra som om det fått stå kvar, så att säga. Eller ett normalt vårbruk, för att den jorden där vattnet har stått är ju inte, den är ju liksom kompakterad av vattnet. Och så här kan det se ut i Uppland där jag befinner mig. Och vi fortsätter med vårbruk. I en film från Tractor Power möter vi några lantbrukare som satsade på en ny harv. Och den harven köpte vi för 3 år sedan. Det är den allra nyaste harven för Rödersta. Det finns bara ett exemplar, en i Sverige. Och det har ni? Jo. Sen är det väl mer länder som har kanske, men det vet jag inte. Ja, 6 länder till fick samtidigt. Sex länder. Vi är 6 länder totalt. Vad är det för något? Det är en Vedersta NZ Extreme 1250. 12,5 meter? Nej, men. Det är den största som finns i Sverige från Vedersta? Ja, just för tillfället. Ja. Nej, det är det inte. Det finns nog en annan, men den ska väl gå på något annat. Den är klinare. Men den är större 14. 1430, va? Ja, 1430. Hur kommer det sig att ni har det? Bara för vi var till Vedersta för 3 år sedan, så köpte vi vältar och skulle vi köpa harv också, var meningen. Och då fanns inte den, så de vältarna har vi haft nu i 3 år. Och så fick vi harven, för när på hösten så sätter vi välten efter det, om vi nu behöver det. För harven väger ju 12,5 timmar. Nej, men. Ja. Vi får se hur det blir. Och hur är den då? Hur har den varit hittills? Ja, bra. Ja, den har ju en jädra kapacitet. Ja. Det är en bra traktor som drar, så det går ju fort. Ja, vad är det för något? Det är en Case Quadtrac 2-3, heter den? 3-4? 3-8? Nej, det gör jag inte heller. Vi vet ju knappt vad det är vi har. 4! Vi kan kolla. Jag kan. 485. Är ni säkra med den? Ja. Nej. Det är ju bandare. Det går väldigt bra. Ja, det är inte mer som stoppar. Nej. Det är så? Ja. Han väger 22 ton. Men marktrycket är ju mindre än denna. Hur kom det sig att ni valde det här? Vi hade en Case 310 innan på jul. Men så kände vi att vi ville prova något nytt. Mm. Och då bytte vi in den och köpte löst den här då. Kvartracken. Mm. Och hur? Nej. Är ni nöjda med den? Ja. Och det här reportaget kom som sagt från tidningen Tractor Power och gjordes i fjol. Ett längre inslag från gården kan du se på vår sajt senare i veckan. atl.nu/tv. Nu går vi över till veckans Instagram-inslag. Det blir snöröjning och vårkänslor. Det faller fortfarande snö i delar av landet och här har vi en JCB Fast Track. Det var en av de första traktorerna som var tillåtna att köra snabbt med på landsväg. En stabil snöröjare. Volvo BM L90B med Tellefsdal 3,7 meters vikplog, berättar Alfred. I södra Sverige började det lukta vårbruk. Här är ett klipp från Gustav som har fångat John Deere in action. Och innan vi går vidare blir det 15 sekunder om en av ATLs tjänster. Hallå! Du har väl inte missat att du som prenumererar på ATL har fri tillgång till traktordatabasen? Sök bland 3000 traktormodeller och hitta all teknisk fakta. Det har aldrig varit enklare.
Och även det sista inslaget i det här programmet går i vårbrukets tecken. Vi har träffat en maskinrådgivare som här berättar om vad man ska tänka på för att ställa in gödselspridaren rätt. Maskinrådgivare Fredrik Hallefelt på HIR Skåne brukar testa odlares gödningsspridare genom organisationen Greppa näringen. Vi bad honom om en genomgång av de viktigaste punkterna när det gäller att ställa in sin spridare. Först och främst handlar det om att traktorn och spridaren matchar varandra i storlek. Då får man ju akta sig lite så att inte traktorn är för liten eller man har för lite frontvikter så att den rör sig beroende på mängden gödning i spridaren. De flesta spridare ska hänga i våg, men avståndet till marken skiljer mellan olika spridare. Sen ska de ställas in efter kornens storlekar och hårdhet. Den informationen följer oftast med leveransen av gödning, men är man osäker bör man själv testa ett sånt här såll. Så, och sen vänder vi upp den. Och då ser vi procentsatserna på skalorna här. Visst är gödningen dyr just nu och man vill inte lägga ut för mycket. Men framförallt tycker Fredrik Hallefelt att det är kvaliteten på skörden man ska ha i åtanke. Om du nu får olika kvävegivor över fältet, då får du ju olika kvalitet. Där du har lagt mycket, du kanske får en bra skörd och väldigt hög proteinhalt. Medan om i de andra så får du låg kvalitet. Och då kanske snittet blir lågt. Fast det är en del toppar som är jättebra. Det är ju bättre att du har en jämn kvalitet på hela skörden. Och sen mognar det kanske lite olika också. Och då är det frågan, ska du köra när det första moget eller det sista är moget? Och även det här reportaget finns i en betydligt längre version på vår sajt. Och det får avsluta veckans nyhetsprogram. Tack för att du tittade och på återseende.